Idag tänker jag gå igenom fogsvansen och vad man kan tänka på när man ska använda den här. Häng med! Låt oss säga att du ska såga av en bräda. Du kan ta så någonting. Då spänner du naturligtvis fast den i bänken som vanligt. Tänk på att spänna fast den så den är, så det du ska såga är nära bänken. Då kan det ju vara, när man börjar, svårt att börja. En del sätter tummen in till, men risken att man slinter och sågar sig i tummen är ganska stor då. Antingen tar man en vanlig träfil, en halvrund, gör ett litet märke där man ska såga, så är det lättare att komma igång. Eller en träbit och lägger precis in till där man ska såga. Sätter sågen in till, undan med träbiten och så sågar man. När man börjar närma sig slutet, då håller man i träbiten längst ut här så att den inte bryts av. Ska man sedan såga lite tunnare material, så kan man tänka sig att man kan spänna fast den så här. Men det är väldigt svårt att såga så. Så det lättaste man kan göra är att försöka spänna fast den på något sätt på bänken. Låt oss säga att jag ska såga rakt av där. En bänktving, spänn fast. Så det du ska såga kommer nära kanten, men inte så nära att du sågar i bänken. Och sen när man ska börja, antingen börjar man så, eller tar en liten träbit och håller in till och sågar. Och fördelen när du har den liggande platt så här, det är att när du sågar så är det lätt att se linjen och lätt att såga. När jag sen börjar närma mig slutet, håller jag i träbiten så det inte bryts av. Så, nu har du sett hur man använder fogsvansen. Nu är det din tur att pröva. Lycka till!